Det var en vanlig tisdag på Odenvägen 194C. En kille och en tjej sitter i soffan framför tvn. Men vad tittar de på egentligen? How about that? Fan vad konstig den här filmen verkar. Mm, verkligen. Kan inte du byta kanal? Åh. Nej. Åh. Okej, är du redo? Mm. Kom igen då, älskling. Men den här gången fixar du det. Nu måste vi ju se den här skitfilmen. Mm. Kan inte du gå och kolla vädret? Okej då. Åh, fy fan. Vilket bra jävla väder. Synd att vi bor på sjätte våningen bara. Mm, det verkar ju vara jättebra väder. Kan ju ta en promenad sen. Nej. Oh. Jo, men kom igen, snälla. Jag vill ju se filmen. Va? Men du sa ju att den var dålig. Konstig. Jag sa att den var konstig. Inte dålig. Så dålig kan den väl inte vara? Jo, precis så dålig var den. Men den är ju en och en halv timme lång. Alltså, skärp dig! Men vi går ut efter filmen, okej? Okay? Men tyst nu! Vi tittar på filmen. Du pratar ju så jävla mycket hela tiden. Oj, vad var det? Fick vi post? Nej, en bomb ramlade ju nu. Nej, alltså jag tror vi fick post. Nej, alltså ser du inte? Han har ju en bomb där. Men det var ju en sån smäll. Sluta, det är ju en sån sprängande huvudvärk. Så det var ju verkligen en explosiv duns. Jävlar vilka bomber. Är han seriös eller? Så älskling. Vilken jävla brevbärare ropar post när han lämnar brev? Är han helt jävla dum i huvudet, eller? Ja, alltså jag förstår dig, men han gillade säkert bara sitt jobb. Ja, okej, visst det är lite jobbigt att han gör så varje gång. Lite jobbigt? Han är helt jävla sjuk i bomb. Bomb. Bomb? Ja. Om jag ska vara helt ärlig så minns jag inte exakt vad de sa. Men det var nog inte så viktigt ändå. Ja, men kan du gå och hämta den nu, eller? Men det är ju så spännande. Ja, men det kanske är ditt paket. Du väntar ju på den där ölhatten som du beställde förra veckan. Nej, det är ju säkert ditt paket. Du fyllde i år förra veckan. Det lär ju vara en present för din mormor eller någonting. Ja, kanske. Ja. Nej, men vi kör sten, sax, påse om det. Okej. Sten, sax, påse. Yes! Så jävla ägg. Vad fan är det där ens? Det är ju påssax. Men det där håller inte. Gå och hämta nu. Ja. Jaha, vad var det för post då? Skojar hon eller? Snälla, kan du gå och hämta posten? Okej då. Tack. Om ni är från min morbror. Älskling. Ja. Har du beställt en degklocka? Vadå degklocka? Vad fan, det där är ingen degklocka, det är ju en bomb!
Bomb? Nej, men det där är väl ingen bomb? En bomb ser väl inte ut så där. Har du sett en riktig bomb förut, eller? Nej, men en bomb ser väl inte ut så där. Den ser ju inte bra ut. Vill du att den ska se bra ut? Ju snyggare bomb, desto hårdare smäll. Nej, men de hade väl kunnat göra den lite snyggare i alla fall. Killen och tjejen fortsätter försöka ta sig ut. Men dörren verkar vara förseglad från andra sidan. Ja, hallå, du har kommit till polisen. Ja, hej, vi har en bomb här och behöver hjälp nu. Vänta, jag kopplar lite bombskåd. Men hallå, vad säger de då? Men kom igen, skynda på! Shit, lo, de kopplar sig i bombskåd. Skynda dig! Det är just nu 5 bomber för er i kön. Var god vänta. Bam, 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 bam. Skynda dig då! Ska jag skynda på dem? Jag kommer nu att koppla er till bombskott om 10, minus 5, 4, 3, 2, 1. Bombskott! Ja, hallå, du har kommit till bombskott. Vad kan jag stå till tjänst med? Ja, hej, vi har en bomb här, du behöver hjälp nu! Ta det lugnt! Chilla lite! Vadå chilla? Vi har en jävla bomb här hemma! Och en kort stubin, verkar det som. Men det är tid med skämt. Kom igen, kan ni komma hit eller inte? Ja. Vad är det för bomb då? Vad fan är det här då? Det är en degklocka. Nej, det är en jävla degklump med en timer i. Ja, det låter som en klassisk degklocka. Vadå degklocka? Ja, har du inte koll på dina egna bomber eller? Vadå koll på mina egna bomber? Tror du att det är min egen eller? Ja, vad står timern på? Vad står den på? 13 minuter! 13 minuter! 13 minuter. Här står du och slösar tid när varje sekund räknas. Om du tänker innan du pratar så går det oftast mycket bättre. Bättre lycka nästa bomb. Är du helt dum i huvudet eller? Men vad fan sa de då? Att han inte kommer hit för att han är en jävla idiot. Men fan, jag fixar det här själv. Men vad gör du? Men hallå? Så du sitter väl inte och kollar på någon YouTube-tutorial nu va? Nej, det gör jag inte. Hejsan och välkomna till min tutorial på hur man desarmerar en bomb. Mitt namn är Jimmy Johansson och jag har gjort den här tutorialen för att det är stor efterfrågan och jag gillar bomber. Och vad är du duktig på det? Jag jobbade tidigare på Bomb Squad men var tvungen att avgå när jag... Men nej! Men mamma, nej! Jag håller på med en tutorial! Men nej, jag kommer inte vara kom igen! Så bomber är någonting man alltid kommer tillbaka till. Och som man alltid stöter på i livet. Är jag seriös eller kom till saken? Så jag kan ju se vad du gör! Så sluta kolla på de där jävla tutorialsen hela tiden! Då funkar ju aldrig då! Det är lugnt, jag fixar den här gången. Här har vi några exempel på bomber. Min favorit. Äggpuffen. Men idag så ska vi fokusera på hur man ska desarmera den klassiska degklopp. Vad fan? Ska ingenting gå bra idag eller? Kom igen jävla skit internet. Älskling, jag ryckte internetsladden. Vad? Är du seriös eller? Han skulle precis visa hur man desarmerar skiten! Jag vill inte dö på grund av någon jävla tutorial! Nej, men vad har du fått för dig nu då? Parkerade från min morbror. En till bomb! En till jävla bomb som att det inte räckte med en! Det är bara 10 sekunder kvar på den här. Men jag har någonting då! Jag har något! Hey.
med den här då? Men gör bara samma sak med den här då! Så. Men jag vet inte vad jag gjorde! Du vet inte vad du gjorde? Du gjorde det nyss! Gör det bara! Men jag gjorde ju bara någonting! Gör du! Men hur gjorde du då? Drog du den här blå eller? Alltså jag gjorde bara någonting! Gör du! Ska vi ta den här promenaden nu då, eller? Nej, vi tar den efter filmen. Men seriöst? Mm. Vem tror du det var som försökte bomba oss? Jag vet fan inte. Jo, såklart! Det måste ju vara i bombom! Ja, de kom aldrig fram till vem det var. Det var inte jag i alla fall. We'll be right back.